Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det, vad är det? Det är onsdag kanske? Det blir jag jätteosäker. Eller är det faktiskt tisdag? Det är onsdag idag. Okej, så det är onsdag idag helt enkelt. Klockan är nu 08:20 och jag kom precis hem. Jag har varit och lämnat in min bil på service. Ja, så jag åkte med den dit, tog bussen tillbaka, handlade lite. Ja, så att jag kommer få meddelande under dagen då, när den är klar. Och planen idag är att Ofelia ska komma hit och vi ska fortsätta att rensa. För att vi rensade för någon 2 veckor sedan kanske. Typ hela min garderob, som jag visade i någon vlogg. Och vi ska fortsätta med garderoberna i hallen, typ med tecken tänkte jag säga. Nej, nu är det för mycket häst i min mitt huvud. Jackor och sånt. Och typ accessoarer, jag har mycket solglasögon som jag inte använder och så. Så det är jättesnällt att hon vill hjälpa mig med det. Alltså jag har varit så ledsen för att jag och Ofelia, vi var ju i Malmö för någon helg sedan och tatuerade oss. Och alltså den vloggen var så bra, för då var vi först i Malmö och sen så åkte jag vidare till Kalmar och för jag har en vän som bor där. Och så var jag hos henne där och vi gick ut. Och alltså jag filmade en så rolig vlogg. Och sen när jag skulle redigera den här om dagen, så tog jag minneskortet, satte in i datorn. Nej, det fanns inte en enda fil. Och då är det då att jag har lyckats radera varenda klipp. Och då har jag ju uppenbarligen då bara formaterat ett kort med alla de filerna, utan att kolla vad det faktiskt är på. Och sen så har jag filmat över med en annan vlogg. Och det var Eurovision-vloggen. Som jag hade filmat över på kortet. Åh, alltså jag var så arg. Och jag var så ledsen och förstörd. Och så jag har PMS. Och jag bara grät och hatade mig själv. Jag fattar inte hur jag lyckas göra en sån dum sak. För att det har aldrig hänt på 10 år som jag har kommit på YouTube. Att jag har lyckats med något sånt här. Så att jag har suttit verkligen i så många timmar med att försöka återskapa alla klipp. Och försöka få tillbaka dem. Med, betalat 500 spänn för ett program som, ja nej. Så att sen till slut så gav jag upp. Det gick inte att få tag på de här filerna. Fick det jättesynd. Men jag har lite klipp i min mobil. För ibland så filmar jag lite med mobilen när ja, jag inte vill ha med kameran och förstöra den. När jag var i Kalmar hos Lottis då. När vi hade vår utgång och sen så dagen efter när jag följde med henne till stallet. Så jag tänker att jag kan lägga in de klippen här i alla fall så ni kan få se dem. Vi ska göra en first impression på en parfym. Det är en Cleans nya. Det här Cleans Apple Blossom. Jag luktade på den igår i Malmö. Alltså det var på riktigt det sjukaste jag luktat på. Vad har du för typ av parfym vibe? Jag vill dofta som typ trä och apelsin. Kardemumma typ. Men jag har inte hittat någon sån. Nej, fattar. Så jag tror jag har Valentinos Born in Roma. Den har jag inte luktat på. Och jävlar. Äpple liksom. Den doftar som marknadsäppelgodis. Ja men verkligen. Kom igen, kom igen, kom igen. Jag har tänkt att de ska sitta på. Och
Och sen när Ophelia kommer så ska vi ju givetvis visa tatueringarna vi gjorde. För att vi gjorde bland annat en vänskapstatuering. Den är så fin. Så det måste ni också se. Men det är i alla fall lite recap på vad som har hänt. Alltså det är så typiskt. Jag fattar inte hur jag lyckas med sådana dumma grejer. Det har varit lite av min otursvecka i senaste veckan. Alltså det har varit så mycket grejer. Som jag bara fått, alltså... Okej, nu har Ophelia kommit hit och jag har öppnat selfiepåsar för vi ska ju hålla på med selfie idag. Men eftersom då att våran vlogg när vi var i Malmö försvann, eller jag försvann, jag raderade. De försvann. Det hände lite grej. Jag raderade den. Så då fick ni aldrig se när vi tatuerade oss. Och då tänkte jag att då kan jag ju ta och visa det nu. Ska vi börja med de som inte har med vänskapstatuering att göra? Okej. Vem börjar? Ska jag börja? Ja, du får börja. Okej. Ett M för Memphis. Verkligen såhär Carl, han bara, varför gjorde du ingenting för katten? Jättesöt, jättenöjd med den. Sen så gjorde jag den här. Nu ska vi se om den vill fokusera, det är så mycket grejer i bakgrunden. Här, det står Divine Feminine. Och varje gång jag har pratat om den tatueringen har jag sagt Divine Feminine. Skämskudde. Ja, ni ser ju där. Den var väldigt fin i röd. Very cute i rött, ja. Okej. Gud, det var... Det är wide lens till dig. Då har jag gjort den här. Oj, ett litet monsterablad. Sen gjorde jag det här lilla glaset. Martiniglas. Det är faktiskt väldigt gulligt. Och det är liksom ett hjärta. Sen då, for the grand finale, det så gjorde vi ju en... Har jag ingen bild. Men går det att dra ner lite så? Här. Där ser ni en liten fe. Och så gör jag så här. Kavam och ner. Ner där. Ej. Alltså det är så gulligt. Alltså det är så gulligt. Kan vi se min där. Ja, en liten fe så har vi varsina som pekar mot varandra. Så gulligt. Mm. Så nu är du fast med mig. Nu får du inte dumpa mig när du flyttar till Uppsala. Ja, så det var det vi gjorde. Vi är jättenöjda. My är verkligen världens bästa. Det är så mysigt alltid när vi är där. Jag bara pratar och tjatar om allt. Det är så ditt safe space. Verkligen. Ja, så det var det. Nu är det dags då att göra det här rulla. Ska vi se, jag vet inte hur mycket jag har här ens. Då går vi ner till garaget tänkte jag säga. Till förrådet. Och Fela kommer få en chock när hon ser mitt förråd. Åh, hallå, jag ska typ göra såhär, gissa vilket som är mitt förråd. Ja. Jag ska gissa. Tror du jag kommer få rätt på första? Säkert. Det jag kan säga för att det är till höger. Det är till höger? Mm. Okej. Ja, men det är ju den här då. Alla andra är så fint. Så det här bara boom. Det här är ju vår grej, vet jag, och jackor och hela köret. Jag vet någonstans att jag har för 17 en låda med skor. Någonstans har jag en låda med skor. Där är ju Lill-Karl. Där är Lill-Karl. Visst hade vi sett honom verkligen här.
Här ska ni se, detta har vi sparat. Och här är underlagret. Här har vi liksom örhängen, halsband, armband, klockor, ringar. Där har vi den då. Ja, det har vi gjort bra då, då. Det här är faktiskt väl förtjänt. Nu har jag varit och hämtat min bil på servicen. Och vi har ju hållit på hela dagen. Så nu förtjänar vi glass. Och nu tog jag faktiskt den nya Sun Lover från glasstestet. Den är faktiskt väldigt god. Nu är klockan 16:45 och jag har precis släppt av Ophelia vid bussen och är nu strax i stallet. Vi käkade glass och kollade på YouTube och sådär, vi var helt döda efter vårt stora jobb vi har gjort idag. Och det är så skönt alltså att ha fått rensat ut så mycket. Och det är så snällt av Ophelia att hjälpa mig två gånger, alltså att hon orkar gå igenom alla mina grejer. Men det känns jätteskönt. Och det här kommer ju läggas upp på min selfie. Jag lägger en länk till min selfie i beskrivningen så ni kan följa mig där. För visst kan man följa butiker. Men jag lägger i alla fall en länk till selfie. Ja, men nu så ska jag fara till stallet. I måndags så hade jag äcketerapeuten ute och gjorde behandling på Memphis. Så att då på måndagen och tisdagen har han vilat. Igår tisdag så jag promenerade lite, men ändå det var vila liksom. Och sen nu idag så ska jag skritta och trava en halvtimme. Imorgon så är det lite lätt galopp, lätt sits, och sen på fredag är det som vanligt. Sådär då, lite skritt och trav, lite enkelt så. Nu ska vi på hagen igen, lite till innan han ska in igen på natten. Nu är det matlagning på G här. Klockan är 8 är det redan. Dagens avsnitt. Nej men på spisen så har vi, vad heter det, fläskfilé. Fläskkotlett. Sen har jag gjort en sallad. Med en sån här urter, örtagård. Alltså jag älskar de här. De är jättegoda. Men min favorit är nog fransk, tror jag. Och den här. Men det är den här som finns på Willys nämligen. Så då får det bli den. Ja, och sen så ska jag sätta tzatziki och jag ska ha salladsost och så här. Så att... Frågan är öppet i rum. Ja, jag är i en grupp liksom. Sådär. Det var jättelänge sedan jag använde Tanravel. Men grejen är att nu, alltså när man solar så, jag blir aldrig lika brun i ansiktet som på kroppen. Så tänkte jag, prova det nu. Det var så länge sedan jag använde det. Så. Ska vi se, där var det låst. Nu är det läggdags, jag har ju varit vaken sedan 7. Man bara, ja men det är helt normalt för andra människor. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!